All right, då får ni stå ut med mig lite till. Och det jag ska prata om handlar såklart om det jag själv har misslyckats med och lyckats med mina startup. Nu ska vi se. Jag börjar med att klicka dem, får se vad som händer. Okej. Jag klickar igen då. All right. Nu kommer jag inte bara tala om acquisition och viralitet i bolag utan lite bredare kring hur man uppnår skalbarhet. Jag har bara gjort några nedslag, några teman som jag tycker är viktigt. Det första är ju det här, bygger alla samma bolag? Det kanske låter självklart att man ska bygga samma bolag. Men i praktiken är det jättesvårt. Och varför är det svårt? Vi är olika, vi har många idéer. Vi vill olika saker. Det ser ofta ut så här. Man har en ungefärlig uppfattning om vart bolaget går, men i praktiken så ser man det på olika sätt. Man vill olika saker. Och det ska alltid starta vara en balans mellan det man kallar för den konstruktiva konflikten, man hela tiden stöter och blöter var man är på väg, och den destruktiva konflikten när man helt enkelt blir oense om vart man är på väg. Och det ska helst vara heterogena team, en ekonom, en ingenjör, en man, en kvinna, olika nationaliteter och så vidare. Då blir det bäst. Jag skulle aldrig vilja jobba i ett team där alla var som jag. Och det skulle inte funka, det skulle implodera. Och jag tror ni alla upplevt det här, att man vill arbeta med de som kompletterar den. Men det blir också problem om det är så att man är så olika som man helt enkelt drar åt olika håll. Är det någon som har upplevt det här? Och det är liksom lättare sagt än gjort. Va? Vi bygger samma bolag, men i praktiken så bygger man inte precis samma bolag. Och det skulle jag säga är nummer ett förutsättning för att kunna skala ett bolag. Okej, från den toppen då, lite in på mer nitty-gritty. Automated self-service. Behöver man människor på marken? Helt enkelt. Och det är kanske också en självklar fråga. Men har man en strategi där man inte behöver en enda säljare på marken? Eller har man en strategi där man behöver bygga lokala kontor? Jag gillar bolag som faktiskt inte behöver några säljare överhuvudtaget. Vi bygger bolag som heter Qwaya. Där var hela en av grundidéerna att vi ska inte behöva ha en säljare någonstans. Nu har vi verksamhet i 70 länder och det är fortfarande ett bolag som är inklämt i ett kontor här i Stockholm. Det går. Jag tycker det absolut bästa exemplet på automated self-service är Google AdWords. Jag tror att de hade en marknad på kanske någonstans mellan 50-100 miljoner kronor omsättning i Sverige innan man etablerar det första kontoret här. De första personerna som representerade Google rent fysiskt i Stockholm. Det var så år sedan. Men jag tycker det här är förmodligen det bästa exemplet på effektiv online onboarding. Alltså hela expansionen av Google AdWords. Jätteenkelt gränssnitt. En enkel produkt när man lyckas ta sig igenom det första stegen i alla fall. När man sätter upp sin Google AdWords-kampanj. Och helt automatiserat. Behövs inte en enda säljare någonstans. Sen är ju Google AdWords ett ändå ganska raffinerat, komplicerat system, så att ju mer man använder det, desto mer komplexitet uppstod. Men sättet att bygga en kundmarknad genom ett self-service automatiserat gränssnitt. Jag kan inte se någon som har gjort det bättre än Google AdWords. Hur många använder Google AdWords? Hur många behövde hjälp med att komma igång? Ja, okej. Jag har inte sagt att det är enkelt, men det var i alla fall så de byggde en global strategi med kunder i över 200 länder innan man började etablera kontor. Online onboarding. Det betyder helt enkelt att få kunder på nätet. Det är ett mer fancy ord för att få kunder på nätet. Och det handlar väldigt mycket om enkelhet. Och jag har jobbat med olika former av e-handel de senaste 20 åren och enkelheten är så underskattad. Ju enklare det är, desto mindre blir tröskel. Man ska vara tråkig helt enkelt. Man ska investera i tråkighet, för tråkighet skapar trygghet. Det gör att man minimerar antalet frågor. Hur funkar det? Var ska jag klicka? Och så vidare.
Det här är den enkla funneln från ett av våra SaaS-bolag som heter Qwaya. Ungefär så här ser det ut. Man drar besökare till sin sajt. Sen har en trial, i det här formet är en enterprise SaaS för Facebook-annonsering. Du kan testa produkten, free trial. Vissa av de där trialsen, testen heter det på svenska, blir sedan kunder. Och vissa av de här kunderna är sedan så nöjda med din produkt att de blir promoters. Och ett SaaS-bolag lever väldigt mycket i de här fyra stegen. Är det någon här som driver SaaS-bolag? Så känner ni igen det här. Det är en extremt datadriven kultur. Alltså man sitter och tittar på data. Hur många klickare, hur många besökare hade vi, hur många konverterade, vad händer om vi flyttar den här länken dit, vad händer om vi byter färg, vad händer om vi byter prismodell, vad händer om vi testar på olika sätt. Så ett SaaS-bolag och alla som egentligen har en online onboarding-strategi är också per definition datadrivna bolag. För man experimenterar hela tiden. Vad är det som faktiskt skapar mest effekt? I det här fallet då visits. Här har vi arbetat mycket med social marknadsföring, content marketing, att släppa manualer och how-to-guider i sociala nätverk som delas vidare. Det är ett jättebra sätt att få ner snittpriset per klick. Det är nästan en konstform skulle jag säga att konvertera en visit till en trial. Var du sätter knappen, var du skriver på knappen, vilken färg du har på knappen. Allting spelar roll i online onboarding. Jag rekommenderar förut att titta på datan av fokusgrupper. Människor har mycket synpunkter på om knappen är grön eller blå eller röd. Det spelar roll. Man vill skapa säkerhet och tråkighet så att allting är självklart. En av de kanske viktigaste frågorna i online onboarding det är när ber du om kreditkortet? Ska du göra det i början av en trial eller efter en trial? Vi har testat allting. Alla som har köpt på iTunes vet att man måste stoppa in sitt kreditkort innan man kan göra någonting. Alltså att best practice idag för nystartade bolag om du inte har Apples brand det är att stoppa in kreditkortet sist. Vi har mätt en enorm ökning av trial såklart när man inte kräver ett kreditkort i början. Du får också lite sämre kvalitet på användarna. Därför att då testar alla möjliga, men du får upp den här volymen. Och det tror jag är det viktigaste i den online. Du vill ha så många leads som möjligt. Du ska arbeta för att få upp mängden leads. Ska det vara 30 dagar eller 2 veckor? Jag har också testat mycket. Jag skulle rekommendera 2 veckor. Hur omvandlar du sedan en trial till en kund? Därför online onboarding handlar ju om att inte ha en massa folk som testar din tjänst utan att de faktiskt blir betalande kunder. Det finns många sätt att göra det. Bland annat har man ofta en trial coach, någon som hör av sig till de som testar. Och så här, kan vi hjälpa till? Kan vi hjälpa dig på vägen? Kan vi visa våra features och sådär? Alla här som har testat någon sorts SaaS på nätet blir bombarderade sen med e-mail och olika supportpersoner som vill hjälpa en på traven. Det är jättebra. Man kan göra också mycket automatiserat. Vi har ett system som heter Intercom till exempel. Alltså man på ett automatiserat sätt ser vad kunden gör, hur mycket de använder systemet och skickar tips och förslag baserat på det. Så allt det där under den här trialperioden som jag rekommenderar ska vara kort så kunden inte vänjer sig vid det gratis. Hjälper till att skapa en riktig kund sen. Okej, det är de 3 första stegen i online onboarding. Men det räcker inte med att ha en kund. Du vill ha en promoter. Någon som helst är så nöjd med den här tjänsten att de aldrig skulle byta. De rekommenderar den till andra. Vi mäter ofta net promoter score. Alltså kolla på andelen som är jättenöjda och andelen som är missnöjda och de som ligger mitt emellan. Net promoter funkar så att man tar då de som är nöjda minus de som är missnöjda så får en siffra. Och de bästa företagen i världen ligger kanske på 70%. De sämsta ligger närmare 0. Men du vill ha promoters helt enkelt. Och egentligen har du inte lyckats med din online onboarding förrän du har en promoter som är så nöjd som kanske står på en konferens och pratar om hur lyckliga de är över att få använda din tjänst. Och där online onboarding slutar inte förrän du är där. Och allt det här är väldigt mycket data hela vägen. Så på samma sätt så är det viktigt att ha
människor som är bra på marknadsföring, teknik och annat i bolag, så behöver man analytiker i ett förhållande onboarding som verkligen kan ha ett grepp om systemen och datan. User delight. Det här är också en av mina käpphästar för online onboarding. Framförallt om du ska fixa en promoter av en kund. Det är en väl... man hamnar lätt i fällan att man är ett bra bolag för att det är många som gillar en. Men en extremt stor skillnad mellan att bli älskad och gillad. Det finns en amerikansk regel som heter cross 10. Eller i alla fall plockat upp den i USA. Cross 10. Som ungefär går ut på, kan du hitta... Okay. Kan du hitta 10 användare som älskar din produkt? Att du kunde göra något annat. Så många älskar Uber till exempel eller Airbnb. Då är det mer värt än 10 000 som kind of like it. Vill du bara säga någonting om innovation i online onboarding? Det görs mycket på samma sätt som det börjar bli en standard inom online onboarding. Det står ungefär samma sak på knapparna. Det är ungefär samma process man går igenom. Så det finns enormt mycket möjlighet att innovera inom online onboarding. Man ska inte bara ta såna här modeller för givet, utan man måste innovera själva. Det här är också en fråga för online onboarding, hur man fokuserar sin verksamhet. Behöver man till exempel en lokal sajt för online onboarding? Det varierar ju naturligtvis från produkt till marknad till marknad. Men kan man köra på engelska över hela världen? Så här ser Qwayas kundbas ut. Vi konstaterade att vi kan köra på engelska i hela världen. Men det är klart att för din online onboarding, det är lite bättre såklart. Det ger nog bättre conversion om du har lokala språk. Koreanska, tyska, franska, spanska och så vidare. Men det har vi diskuterat mycket. I vilken mån man ska översätta. För att så fort du börjar översätta din sajt, då dyker det upp en massa med frågor. Lokal lagstiftning, lokal kundsupport och så vidare. Bottlenecks. På samma sätt som arkitekturen i en site kan vara en bottleneck, så kan naturligtvis även online onboarding vara bottleneck. Var uppstår de här bottleneckarna? Jag nämnde en som är en klassiska såklart, kreditkortet. Du tappar många trials på att be om ett kreditkort i början. Men det gäller att identifiera vad det är som hindrar en kund för att gå igenom en online onboarding-process. Därför att online onboarding handlar väldigt mycket om att... Det låter krasst, men förflytta någon genom en sorts funnel eller kanal. Någonting bara om det första steget i den online onboarding-processen. Vi har kört väldigt mycket sökannonsering, väldigt mycket social-annonsering. Jag tror att det bästa är att ha en kombination av search och social. Därför att sök idag är en dyr kanal, du får betala mycket för klicken. Kombinerar man det med content marketing, där man kan få ner klickpriserna oerhört mycket, så får det ett bättre genomsnittspris. Och vad jag menar med social marknadsföring, det är ju framförallt att dela ut grejer i sociala nätverk som användare är intresserade av. I exempel med Qwaya så har vi gjort väldigt mycket guider kring Facebook-annonsering, manualer, how-to-listor och sånt där som handlar om hur man blir en bättre marknadsförare. Och vi får en bra spridning på det, och alla som delar de där länkarna vidare kommer till vår sajt och man får ner klickpriset. Ja, ni vet ungefär hur det funkar. Och här är ett exempel på det. Företag som heter Lightspeed Retail som har släppt en guide. Vi gillar ju sånt här om det träffar vårt intresse som användare och vi delar det vidare. Jag tycker det är en av de mest spännande former av online-marknadsföring idag. Sist bara en grej om riskkapital. Vi pratade lite om det, att det finns en helt nytt landskap idag kring riskkapital. Också att det spelar roll var man är någonstans.
Online onboarding handlar mycket om att investera. Man köper kunder, i alla fall innan man har uppnått en egen lönsamhet. Ofta så är därmed online onboarding i alla fall indirekt beroende av tillgången på riskkapital. Det är en stor skillnad mellan USA och Europa. Vi har ungefär en fjärdedel av riskkapitalet här. Om man inte är så framgångsrik, man kan åka över Atlanten och få riskkapital, så måste man anpassa sin online onboarding efter sina resurser helt enkelt. Så att lyckas man få allt det här att lira ihop, då har man bra online onboarding. Tack så mycket. Här. Nu ska vi se om jag hörs här. Mm. Nu har jag nog tryckt på en kanal. Hallå, så hörs jag nu? Ja, nu hörs jag nog. Jättetack Fredrik. Har vi några frågor från Twitter-streamen? Nej, då har jag en fråga till dig. Ja. Och det är e-mail. Blogglovin som nyligen köptes till stor del av BetaWorks i New York. Jag pratade med Mattias Svensson, där deras vd. Han berättade att de hade mejlat 10 000 modebloggare för att få upp den här användandet och traction. Vi på Dramatify, vi har ju turen att ha en massa såna här branschdatabaser med typ så här 10 000 producenter här och 5 000 där. Vad säger du om det? E-mail är faktiskt en kanal som har fått en renässans tack vare mobilen. Och jag vet att framförallt många retail-sajter, outlet-sajter på nätet har ju en massiv e-mail-bombning av sina kundbaser. Och de gör det därför att de vet att det funkar. Och varför funkar det? Jo, därför att kunderna och användarna läser e-mail i mobilen. Så att e-mail idag är faktiskt en mobil annonskanal har blivit det. Det är där man scannar av sina e-mails ofta. Så att absolut. Jättetack Fredrik. Tack. Trevligt att du kunde komma hit. Om du tar och lämnar din mick till Sergej där. Tack så hemskt mycket. Stor applåd.